Hej, jag sitter just nu och förbereder en parentation. Det har vi alltid varje kongress när vi berättar om ett par personer som har avlidit under kongressperioden och som på olika sätt har betytt väldigt mycket för partiet och har haft olika uppdrag naturligtvis. Och det här känns som väldigt speciellt och det är också lite högtidligt, så att det gäller liksom att hitta rätt stämning när man ska välja vad man ska säga också. Det är distrikten som skickar in alltid vilka det är de tycker att vi ska särskilt komma ihåg, så just nu så håller jag på att titta på det.